favoritsaker. Vädret är vackert, vindarna smeker, Teletubbies kommer och leker. En. Två. Tre. Fyra. Fyra. Ja. Ja. Teletubbies. Dags för Teletubbies. Tinky Winky. Tinky Winky. Dipsy. Dipsy. La la. La la. Po. Po. Teletubbies. Teletubbies. Säger hej. Hej hej. Jättekram. Var tog Teletubbiesarna vägen? Tinky Winky, Dipsy, La La, Po. Hämta din cykel. Jag tycker om min cykel. Min cykel är röd, silver och blå. Okej. Det är min favoritsak. Vi sätter på hjälmen innan vi går. Hjälmen skyddar mig så att jag inte skadar huvudet. Jag gillar bromsarna. Jag älskar ringklockorna. Det låter pling pling. Jag gillar de små piggarna på hjulen. Ska vi gå till parken? Ja. Vi går försiktigt över gatan. Min mamma hjälper mig. Är du klar? 1, 2, 3, kör! Kör! Hjulen snurrar runt, runt. Wow! Jag kan cykla jättesnabbt. Min cykel heter Supercykeln! Nej! Wow! Jag älskar att cykla. Jag bromsar så här. Wow! Det där gick ju jättefort. Hej då! Hej då! Hej då! Hej hej! Ja!
Igen. Hej. Kör! Jag tycker om min cykel. Det är min favoritsak. Jag kan cykla jättesnabbt. Wow! Hej då! En dag i Teletubbylandet hade Teletubbysarna hämtat sina favoritsaker. Tinky Winky hade sin väska. Tinky Winkys väska. Tinky Winkys väska. Dipsy hade hatten. Dipsys hatt. Dipsys hatt. Poe hade sparkcykeln. Sparkcykel. Men oj då, var det Lalas boll? Oj, var det Lalas boll? Lala har inte bollen. Var är bollen? Så alla började leta efter Lalas boll. Lalas boll. Lalas boll. Lalas boll. Oj. Hej, lilla kanin. Lalas boll. Lala. Oj. Lalas boll. Oj, Lalas boll. Lalas boll. Var är den? Lalas boll. Dipsy fick syn på bollen. Oj! Lalas boll! Dipsy hittade Lalas boll. Dipsy hittade den! Hurra! Titta! Dipsy hittade Lalas boll! Dipsy hittade Lalas boll! Lalas boll! Lala! Lalas boll! Lalas boll! Ja! Varsågod, Lala. Tack, Dipsy. Lalas boll! Jag vill hålla den här. Tack. Jättekram! Nu hade alla Teletubbysarna fått sina favoritsaker. Tinky Winky hade väskan. Tinky Winky väska. Dipsy hade hatten. Dipsy hatt. Poe hade sparkcykeln. Sparkcykel. Och Lala hade bollen. Teletubbysarna älskar sina favoritsaker. Ja!
Och Teletubbiesarna älskar varandra jättemycket. Jättekram! Jättekram! Dags att säga hej då! Dags att säga hej då! Nej! Hej då, Tinky Winky! Hej då! Hej då, Dipsy! Oh, hej då! Hej då, Lala! Hej då! Hej då, Po! Hej då, Teletubbies! Hej då! Det är dags för solen att nedåt gå och för Teletubbies att säga hej då! Hej då! Ha ha ha!